Ja, välkomna till Gotland just nu. Från och med idag och alla dagar så börjar vi efter 14 nyheterna. Vi tar reda på hur passagerarna mår på Gotlands båtarna i stormen och om det ska fortsätta blåsa. Vi tar upp det som angår dig, både på Gotland och andra sidan jordklotet. Jag som är med i eftermiddag heter Ingrid Hildingsson.